God morgon internet, det var Apple-event i tisdags, en jäkla massa människor såg det här, jag var inne och tittade på, som hastigast på YouTube, där man för första gången sände sin keynote och man hade uppemot och över en och en halv miljon samtidiga tittare. Plus då naturligtvis att alla som har Apple devices följde upp sin Apple TV och sin iPhone och sådär. Så att jag tänker inte repetera det som hände, jag tänker inte recensera det, jag tänker inte ens referera till egentligen utan jag tänker försöka reflektera runt tre saker som jag tyckte var intressanta. Och det första det handlar naturligtvis om hur Apple som i grunden är ett hårdvaruföretag som, det, det, kanske, det kanske är lite fel egentligen, Apple är väl i grunden ett idéföretag och har förstått det här med skillnaden mellan innovation och uppfinningar, att innovation handlar om att föra det till marknaden i rätt tid och sådär. Ändå så har ju Apple har ju varit ett produktföretag. Man har ju varit produkternas mästare. Sen blev det väldigt mycket mjukvaran som kommer spela roll och mjukvaran och hårdvaran i, i kombination. Och nu är det ju helt uppenbart att det är ekosystemet och allt mer services det handlar om. Man släppte ju nu till exempel priserna för Arcade, alltså sin lilla eh, spel på prenumeration. Man släppte priserna för Apple TV och båda två prissatte man till 4,99 dollar per år. Och man kommer också inkludera att fritt år på till exempel Apple TV när du köper en Apple-produkt. Och det är oerhört tydligt här nu att, jag menar Apple gör ju fortfarande fantastiska produkter, men tittar man på vad man släppte i produktväg igår så var det en, en, en facelift på en gammal iPad, inte ens den senaste iPaden, faceliftade man, det var det var en uppgradering av iPhonen som jag tror att de flesta kände sig ganska besvikna på. Men man la jättemycket krut på att prata om, om services. Så att man har alltså gjort en resa från hardware till software till services. Och då ska man komma ihåg också att Apple har ju gjort en, en resa inom hårdvarusegmentet också där man inledningsvis byggde sina produkter på komponenter som var commodities men man var duktig på att sätta ihop det och addera mjukvara på toppen. Sen har ju Apple allt alltmer liksom gått på djupet och gjort sina, sina CPUer, alltså sin chip-utveckling till en del av sin, sin edge. Men inte ens det räcker liksom längre för att på bredden kunna ligga i framkant med bibehållen kvalitet. Utan framkanten är idag förbehållen de som, de som har råd, tycker man då, att experimentera, misslyckas och så vidare. Medan Apple har blivit ett företag som håller väldigt hårt i, i kvaliteten. Och då drar man också över mot services. Och det här är ju någonting som vi naturligtvis ser i väldigt många andra segment. Jag menar det spelar ingen roll om jag tittar på bilbranschen som jag jobbar mycket med, med både business to consumer och business to business, med, med Volvo construction engines och Renault trucks och så här Eller om man tittar på saker som, som Revlon, alltså smink och så här. Alla egentligen tittar idag på prenumerationsmodeller istället för att sälja produkter. Och det här är någonting som berör alla. Alltså var och en där ute behöver fundera över vad, vad, det här, vad det här med, hur, hur skulle min, min produkt, min tjänst se ut om jag gör den till en service istället. Någonting som vi kan prenumerera på. Um, det var det första. Det andra det är egentligen den här idén om att vi behöver ta hälsa på armen på allvar. Eller rättare sagt hur våra devices väger och mäter och håller koll på oss. Um, man visade bland annat en, en reklamfilm, egentligen en, en testimonial där folk berättar om hur Apple Watch har räddat dem när de har trillat, eh, när, när deras hjärta rusade när de var gravida, eh, hur de har kunnat förvarna om kommande hjärtproblem och så vidare. Och och Det här är idag på en nivå som är långt, långt, långt förbi eh, det anekdotiska. Eller det som kanske känns lite lek och spel och häftet och, och framkant och sådär. Och här undrar jag lite grann, jag ska bland annat jobba med Västerviks sjukhus snart här, hur man inom den svenska sjukvården idag tar den här rörelsen på allvar, på allvar. Alltså hur kan vi göra det här till en bärande komponent i vår, vår friskvård och vår sjukvård framöver? Eh, Hälsa på armen, kallar jag det. Eh, och det, det tredje det är egentligen någonting som jag har pratat om innan. Där jag har pratat om substitution, augmentation, modification och redefinition. Alltså hur det tar tid för, för den digitala tekniken att bli lika bra som den tekniken eller den arbetsprocessen som den ersätter. Eh, och jag tycker det är himla kul att vi nu är inne på Series 5. Alltså den femte, eller egentligen den sjätte generationen av Apple Watch, innan vi får en Apple Watch som faktiskt är tänd hela tiden. Förvisso neddimmad, förvisso med lägre uppdateringsfrekvens och så vidare. Men det är inte längre en svart yta som kräver att du vrider på armen eller tilltalar den eller gör någonting aktivt för att den ska tändas upp. Utan först nu på den femte generationen så är den tänd hela tiden. Och jag vet att många inte vill ha det, man kommer vilja ha den släkt mellan varven. Men, men ändå som någon slags konceptuell idé så tog det, tog det fram till den femte generationen innan den i en av sina mest grundläggande delar en klocka på armen som vi alltid kan titta på eh, innan vi når fram till att den är tänd hela tiden. Och gud vad jag skulle kunna prata mycket om det här och vad mycket viktiga och bärande principer som vi ser i vår var Apple som ett av världens absolut rikaste, mäktigaste företag, vart de är på väg någonstans. Men det var mina tre grejer i alla fall. Allting blir en service, ta hälsa på armen på allvar och fundera lite grann runt det här med hur lång tid det tar ibland innan vi kommer liksom full circle i, i prylarnas kapacitet. Det betyder inte att digitalt är värdelöst, precis tvärtom. Det betyder att digitalt har en massa andra värden. Ni är med på vad jag menar. Det här var En sak idag med mig Joakim Jardenberg. Det kommer en ny En sak idag imorgon bitti tänkte jag. Häng med då!